Just eat breakfast, dinner. Och då håller jag på så här och liksom försöker skriva lite nya melodier på det här då. I get the food, yeah. I get the lula. I got a food, yeah. I got the food, yeah. Så där någonstans kommer ju i princip Moves Like Jagger-frasen fram. Just det, och då hade jag så här kom på att det skulle vara en vissling. Och det här är också bara min vän då, Benny Blanco, stor så här amerikansk låtproducent. Han är liksom online på något sätt. Du måste bara höra den här låten. Det är helt, det är så konstigt. Det här är skitfett. Det här är ju sin polare i Maroon 5 imorgon typ, så här, vi skulle ses och spela en annan låt. Så han spelade upp det då för Adam Levine.